Hej, Jan Hagberg heter jag. Jag tänkte lösa ett problem som en del fotografer stöter på. När de jobbar med studioblixtar så kan det ibland vara så att det befintliga ljuset är alldeles för kraftigt. Speciellt om man jobbar på stora bländaröppningar. Den här kameran är försedd med en optik som har 1,4 i bländaröppning. Om jag nu skulle ta en bild på min modell här så kommer det befintliga ljuset vara alldeles för kraftigt. Jag har mycket videoljus här, men det skulle till exempel kunna vara ett stort fönster. Eller att du är i en miljö där det helt enkelt är för mycket ljus för att du ska kunna jobba på 1,4 utan att det befintliga ljuset ska påverka bilden för mycket. Om jag nu tar en bild utan blixt på detta sättet så ser ni hur mycket av det befintliga ljuset som påverkar min bild. Och jag kanske inte vill ha just den effekten. Om jag sedan sätter på min blixt, trots att jag har blixten på lägsta effekt nu, så kanske det ger för mycket effekt för att jag ska kunna jobba på Blender 1,4. Vi testar. Ja, det blir alldeles för mycket ljus ifrån blixten. Dessutom så ser vi att det befintliga ljuset fortfarande påverkar bilden. Så hur ska jag komma förbi det här? Hur ska jag komma runt det här? Jag kan inte sänka blixten mer och jag kan inte sänka min ISO mer än vad jag har gjort. Då har vi ett variabelt ND-filter ifrån BV. Variabelt ND-filter kan hjälpa jättemycket. 1-5 bländarstegs omfång. Och vad det betyder är att jag stryper ljusingången i optiken eller in i kameran med någonstans mellan 1-5 bländarsteg. Och det här är steglöst på det här filtret. Om jag nu tar fram mitt filter så är det som 2 stycken filter i ett. Och jag kommer kunna vrida på frontfiltret och på så sätt styra hur mycket eller hur lite jag vill strypa ljuset in i kameran. Det betyder att jag fortfarande jobbar på samma bländare som jag gjorde tidigare. Får det här riktigt korta skärpedjupet, men jag får inte så pass mycket ljus så det blir överexponerat eller okontrollerbart då. Så jag sätter på det här filtret på min optik. Ska vi se så att vi kan passa in det där. Sådär. Och så drar jag ner det kraftigt. Tar en bild. Och helt plötsligt så ligger jag någonstans i närheten av den exponering som jag vill jobba på. Vill jag helt strypa den så drar jag ner det ytterligare. Det blir ett halvsteg till ungefär skulle jag gissa. Och så får jag den effekten. Och vad jag har gjort nu då är att jag har strypt blixtljusets effekt på sensorn. Och jag har helt tagit bort det befintliga ljuset. Trots att jag har kraftigt med videoljus i lokalen just nu så är det befintliga ljuset borttaget helt och hållet. Och jag kan jobba på den här riktigt korta skärpedjupet som jag var ute efter. Så har du för mycket ljus, har du okontrollerbara ljuskällor eller en ljuskälla som inte går att dra ner tillräckligt mycket, använd dig då av ett variabelt ND-filter. Och tänk på att hålla en hög kvalitet för du vill inte förlora för mycket optisk kvalitet. Så rent optiskt måste du ha en hög kvalitet. Dessutom så vill du ha ett filter som ger en jämn färgtemperatur oavsett om du använder lägsta eller högsta effekt på din ND-filter. Så BV:s ND-filter, både jämnt i kvalitet och jämnt i färgtemperatur. Så det är mitt tips till dig. Skaffa ett ND-filter för att kunna köra på de här riktigt stora blandaröppningarna i din studio eller med dina studioblixtar någon annanstans. Ha det gott!